Jättesugen. Derby skulle varit så inspirerande att spela. Det skulle varit, ja, helt otroligt kul. Hur många derbyn har du gjort? Ja, noll. Extra häftigt då? Ja, jättehäftigt. Att inte bara sitta och titta utan faktiskt. Ja, ja, det är ju en dröm man har haft, så det ska bli, för chansen ska bli det skitkul ju. Loret Sadiko blev sjuk och Kalle Johansson kom in bredvid Peter Larsson mot Mjällby. Loret Sadiko kom tillbaka och placerades framför Larsson Johansson mot MFF i kuppen. Kalle Johansson blev utvisad mot AIK och det öppnar kanske för Jesper Björkman som är helt tillbaka efter att ha fått försäsongen förstörd av en fotskada. Nej, det är skitskönt att äntligen få vara med i truppen igen såklart. Man har längtat till det väldigt länge, eller hela året som sagt. Och, nej, det är jätteinspirerande. Hur nära tror du att du får faktiskt spela också? Chansen finns ju. Jag vet ju att Kalle är avstängd och att ja, Roa har sagt att det kan finnas en chans. Men nej, jag vet inte, svårt att säga. Men jag är redo om det blir chansen. Eller om jag får chansen. Det är kanske inte så otroligt som det låter att Jesper Björkman skulle kastas rakt in i den hetaste av hetluft mot MFF. Trots mycket begränsat med matchminuter i kroppen. För det skulle öppna för att Loret Sadiko än en gång får uppgiften att som defensiv mittfältare plocka bort inte minst Magnus Eriksson. Vilket han gjorde med bravur i kuppen. Det har varit tungt för Jesper som fick ändå en med sig ryggsäcken och var utlönad till Ängelholm. Jag tror han spelar 27 matcher i Superettan och det är ju där vi tänkte, där vi var många mittbackar i fjol, att han fick det med sig. Och det är ju, hans erfarenhetsryggsäck är ju bra att han ändå har det med sig. Sen har det ju varit otroligt otur för honom att han blev skadad och inte varit med så mycket. Men sen samtidigt så är han mentalt stark och en positiv kille och det hjälper en. Men nu har han ändå tränat några veckor. Sen har han inte så många matcher i benen, absolut. Det har han inte, så det är väl det som är nackdelen. Men någon gång ska han börja få matcher också. Ja, men och sen är han en härlig karaktär och en stark spelare. Så att jag menar, man får se möjligheterna istället. Jag har inte spelat jättemycket. Jag gjorde match för nu 2 dagar sedan och den kändes riktigt bra. Fysen var där, kondisen var där. Allting kändes bra. Så... Timingen, den satt också bra. Nej, jag känner faktiskt mig helt redo. Jag ska vara ärlig. Trots att du har varit skadad och borta från fotbollen under en tid. Hur har du upplevt hela den tiden? Ja, det tog väl längre tid än vad jag trodde, men samtidigt så jag har byggt upp mig mycket mer än jag har blivit starkare än någonsin och man blir mer sugen också, så man är väldigt, väldigt sugen på att spela, så det är positivt tror jag.